land i sorg och ett Sverige som nu utsatts för en attack. En attack som startades utav klanmedlemmar och gängkriminella med utländsk härkomst. Med anledning till denna extrema händelse är detta avsnittet utav Sveriges forum betydligt längre än vanligt. Men stanna kvar, du kommer inte att ångra dig. Klockan var 22.34, onsdagen den 30 juni år 2021. En uniformerad polisman i tjänst blev helt oprovocerat, kallblodigt mördad och ihjälskjuten här i Biskopsgården i Göteborg. Om anledningen eller orsaken till detta mycket bestialiska mord går åsikterna och spekulationerna brett isär. Många tror och vill hävda att det handlar om ett misstag och att fel person sköts. Speciellt kommer denna information och uppfattning från mainstream media, och i mina öron låter det nästan som att de försöker få detta till att vara någon slags förmildrande omständighet. Nej, fy fan säger jag bara, man tar inte fel på en uniformerad polis. Det låter inte särskilt sannolikt, åtminstone inte i mina öron. En annan och en av de enligt mig personligen mest trovärdiga teorierna var att avsikten med mordet var ett försök till att försöka skrämma iväg polisiär närvaro från det som kallas särskilt utsatta områden. De kriminella nämligen blivit provocerade sedan en tid tillbaka genom en ökad och trygghetsskapande polisnärvaro i deras områden. Vadå deras områden? Vad jag vet så är fortfarande Sverige ett fritt land och samhälle. Det har åtminstone varit så ända fram till ganska nyligen, relativt sett, i Sveriges historia. Fy fan vad jag är arg! Men också ledsen och uppgiven med tanke på denna helt vansinniga utveckling i vårt älskade land Sverige. En extremt negativ utveckling som har pågått under en längre tid och som nu tycks vara nästintill omöjlig att stoppa. Mina tankar går givetvis till den mördade polisens anhöriga och kollegor. Men även till hela den svenska befolkningen som nu på allvar är ytterst nära att förlora kampen om det trygga och härliga fina Sverige som vi en gång hade. Ett Sverige där man tidigare kunde känna trygghet och glädje. Ett Sverige där alla människor, oavsett ålder och kön, kunde gå ut helt ensamma precis när de själva ville. Alla dygnets timmar och på alla platser i landet, helt utan några som helst begränsningar eller undantag. Våldsmonopolet ägs och ska fortsatt endast ägas utav polismyndigheten, svensk militär och stat. Inte utav kriminella gäng och klaner. Vad har hänt med Sverige? Hur kunde det gå så här långt? Varför stoppades inte de kriminella i tid? Jag vill påstå att det till största delen beror på en helt vansinnig och naiv migrationspolitik som har pågått under alldeles för många år. En politik som skapades utav en totalt verklighetsfrånvänd regering. Denna regering måste omedelbart bytas ut mot något som värnar om den egna befolkningen i första hand. Vad har då vår statsminister Stefan Löfven gjort efter denna händelse och mordet på en ung svensk polisman? Ja, inte särskilt mycket. Faktum är nästintill ingenting. Jo förresten, han skickade ett sms till den mördade polisens pappa. Ett sms! Hade han ens skrivit det själv? Ja, man kan ju faktiskt börja undra. Jag finner inga ord. Jag ser det nästan faktiskt som ett hån. Kanske känner han sig indirekt ansvarig för det inträffade och skäms för kaoset som han har ställt till med i vårt land. Vad vet jag? Hur som helst, vi kan inte fortsätta hålla på och dalta med importerad kriminalitet. Det är nu verkligen dags att sätta hårt mot hårt och visa att det är vi och inte de kriminella som bestämmer.
Vi kan inte heller fortsätta att vara hela världens socialbyrå och dela ut bidrag till lycksökare och andra parasiter som har sökt sig till vårt land utav ekonomiska skäl. Dessa ser nämligen hela Sverige som ett enda stort smörgåsbord där man helt utan krav på någon form av motprestation kan fortsätta att glufsa i sig utav våra skattepengar. Pengar som istället skulle kunna gå till att skapa ett tryggt och säkert samhälle. Ett samhälle som också skulle kunna vara världsbäst inom vården. Ett samhälle som värnar om våra äldre, de som faktiskt en gång i tiden var med och byggde upp hela vårt välfärdssystem. Istället får våra äldre ett halvt ägg varannan lördag, om de har tur. Sveriges Forum kommer därför att göra allt för att försöka få folk att vakna och vända på opinionen så att ni röstar rätt i kommande val. Ett ödesval där Sverige måste få en ny och Sverigevänlig regering. Så glöm inte att prenumerera på kanalen. I reportaget som följer finns det bilder från minnesplatsen där människor har visat sitt stöd genom att lägga blomsterbuketter och annat. Men även exklusiva intervjuer med polisens presstalesman Christer Fuxborg och med andra människor på plats. Senare i programmet kommer också den efterföljande och enorma MC-kortegen som hölls några dagar senare. Denna manifestation var för att stödja polisen och för att hedra den mördade polismannen Andreas Danman. Missa inte detta! Vad tänker du och känner angående det inträffade polismordet? Alltså det är så tragiskt så det finns inte. Och även om det hade varit ett barn, en städerska eller vem som helst. Men alltså att ta till sånt här våld, då har man liksom, det är omänskligt. Ja, hur kunde det bli så här, det vill säga gå så långt att en uniformerad polisman i tjänst helt oprovocerat blev mördad på öppen gata? Jag tror han var på fel plats vid fel tillfälle. Finns det fel plats och fel tillfälle? Vem har satt de reglerna? Oh ja. Här finns det. Ja, men vem har satt de reglerna? De reglerna, alltså reglerna finns, jag tror inte det finns så mycket regler kring det här. Alltså de som väljer att leva det här livet utanför. När de har någonting emot varandra så är ju deras, alltså, de vill ju bara träffa varandra egentligen. Och tror jag. Sen så tyvärr så får det kosta andra människors liv. Jag tror att det är liksom allt eller inget. För, jag säger inte för alla men för många. Allt eller inget. Ja. Du svarade nästan på min nästa fråga och den är om detta kom som en chock för dig eller var det nästan en väntad händelse, det var egentligen mest en tidsfråga, när och var? Menar du skottlossningen i sig? Att de dödade en polis på öppen gata, var det, kom det som en chock eller var det nästan väntat att något liknande skulle kunna hända? Alltså det är ju många poliser som cirkulerar. Och nej, det var inte oväntat att det var kanske en polis. Det kunde lika gärna varit mitt barn eller grannens barn som var där. Så det kan ha varit vem som helst. En oskyldig dör som inte har valt att leva detta livet. Det är tragiskt. Ja. Det är tragiskt. Vad tror du kommer att hända nu? Tror du att våldet kommer att eskalera ännu mer? Eller tror du att polisen kommer att lyckas stoppa den här upptrappningen av våldet som pågått under lång tid? Det är jättesvårt att säga. Jag hoppades att efter vår krog och bar, det som hände med Petri som fick betala med sitt liv, att det skulle liksom få folk att tänka till att jag kanske inte ska syssla med det här.
Men alltså det känns som att när man, jag kan inte känna, jag kan ju bara försöka tänka mig in i om ens det är att leva, att välja det livet. Det är ju liksom en ständig kamp om överlevnad och titta bakom ryggen och vem som är ens fiende. Och det är nog väldigt svårt för oss andra att förstå. Jag tror inte att de är ute efter någon, ta någon oskyldig. Men är det någon oskyldig i vägen för deras måltavla så är det jävligt olyckligt. Ja, det har ju spekulerats om att detta var ett sätt för gängen eller klanerna att visa att det är vi som bestämmer, ni har inte här att göra. Tror det kan ligga något sånt bakom, att de ville markera genom att döda en lagens väktare för att skrämma bort polisen helt enkelt. Har jag svårt att tänka mig, men jag vet inte. Men jag tror inte att den som sköt, han sköt nog mot någon annan eller några andra, men så var polisen där. Ja. Så tror jag i alla fall. Tycker du att regeringen nu borde införa tillfälliga undantagsregler och lagar som skulle ge polisen mer resurser och befogenheter för att på ett mycket hårdare och mer effektivt sätt kunna bekämpa de kriminella då på polisens villkor, som idag då är mycket styrda av hårda begränsningar på grund av uråldriga eller ineffektiva lagar och regler? Det är mycket som behöver ändras. Jättemycket som behöver ändras. Först och främst kan folk sluta och ha pajkastning på varandra och skylla på den ena eller den andra, eller det var dens fel och det var dens fel och det är Lövens fel och det var dens fel. Alla måste ta sitt ansvar. Har man barn, har man tonåringar som är hemmaboende, ha koll. Vad gör ni? Vem umgås ni med? Jag säger inte att föräldrar gör ett dåligt jobb, men man måste hålla koll, för det är inte lätt att leva. Och föräldrar måste visa mer, ha mer gemenskap och lyssna mer på sina barn och finnas där. Alltså pengar är inte allt. Nej, nu svarar du egentligen inte på frågan. Nej, jag kan ta den frågan kort igen. Och det, om du tycker att det nu skulle vara läge att regeringen skulle införa tillfälliga undantagsregler och lagar, så att de skulle ge polisen betydligt större befogenhet än vad de har nu enligt gällande regelverk. Ja, jag tycker att det ska finnas ännu starkare lagar. Alltså mycket, mycket. Alltså om du gör någon illa, du ska inte få några månaders fängelse eller ett års ungdomsfängelse eller ungdomsvård. Det är, har du väl börjat att ta pistolen eller någonting i din hand och valt att ta någon annans liv, då ser jag inte att man är en ungdom eller ett barn längre. Alltså, då har du agerat, då har du valt att ta. Jag vet att man inte har utvecklat allting. Alltså, och man kanske inte tänker långsiktigt. Man ser inte konsekvenserna. Eller så gör man det fast man kanske inte bryr sig. Jag tror att många som väljer det livet också har sina orsaker. Och redan där tycker jag det är tragiskt. Alltså, att vi måste fånga upp, vi som jobbar med människor, att måste fånga upp människorna redan när de är unga. Ja, precis. Och se och kunna finnas där för dem. Ja, och sen då, vad tror du om Sveriges framtid? Vad tror du kommer hända framöver? Alltså jag då, som är från en liten håla i Blekinge, där många röstar på SD. Det är ju många, alltså vissa kommer ju liksom, många tror jag kommer vilja rösta på SD. De anser, eller de kanske tror att det är liksom en, det är svaret. Jag tror inte alls att det är svaret. Men däremot så tror jag att svaret är att politikerna måste lyssna på människorna som bor här runt omkring, som bor i områden där det är, i Malmö, Stockholm, Göteborg, där det händer saker. Vad kan vi göra? Vad ska vi göra? Och sen får politikerna helt enkelt lyssna och komma fram till någonting. Ja, just det. Och innan vi började filma så sa du att det eventuellt fanns ytterligare saker som du ville tillägga. Hur står det till med den känslan nu? Nej, men det är alltså, vi som bor på gården där det, alltså där runt om där det hände, det är många som har sett. Vi är många som har sett många olika frekvenser av händelsen. Och det har skrämt oss väldigt mycket, för det är ingen vardag för mig. Nej. Du menar att folk har sett gärningsmannen innan det inträffade? Vad jag har fått höra, ja. Stort tack för att du medverkade.
Vad tänker och känner du angående det inträffade polismordet? Fruktansvärt. Ja, hur kunde det bli så här? Det vill säga gå så långt att en uniformerad polisman i tjänst helt oprovocerat blev mördad på öppen gata. Det är så mycket gängbråk och... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag vågar ju inte gå ut på kvällarna till exempel. Det gör du inte? Nej, jag åker hem. Kommer hit klockan 1. Åker hem vid 2:30, 3:00. Och då är dörren låst. Ja. Du sa också att du bodde i närheten här, så du känner ju till. Jag bor här uppe på Borgvedet. Ja. Kom den här händelsen som en chock för dig, eller var det nästan väntat att något liknande detta skulle inträffa? Att det snarare det är inte väntat med att en polis ska bli skjuten. Det var helt det kom som en chock. Absolut. Ja, visst. Vad tror du kommer hända nu? Då tror du att våldet kommer att eskalera ännu mer, eller tror du att polisen kommer att lyckas stoppa denna upptrappning av våldet? Det har jag ingen aning om, men jag tror att det blir värre. Ja. Du tror att det kommer bli ännu värre? Jag tror det blir ännu värre. Vad tycker du om... Tycker du att regeringen borde införa tillfälliga undantagsregler och lagar som skulle ge polisen mer resurser och befogenhet för att kunna på ett hårdare och mer effektivt sätt kunna bekämpa de kriminella på polisens villkor? För idag styrs ju polisen väldigt mycket av begränsningar och ineffektiva lagar, kan man nästan säga. Regeringen? Ja. Vad har vi på regering? Ja. Just det, så det kan vi inte diskutera alls. Ja, de bestämmande om vi vänder på det och säger så då. Just nu bestämmer faktiskt den nuvarande regeringen ändå. Men du, sen hur länge är ju en tidsfråga kanske? Det var ju likadant när det var här på våran krog. Ja. Blev skiten. Ja, just det. Då kom jag, han lördes och han pratade bla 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 bla. Och sen, vad hände sen då? Ingenting. Nej, så du tror att det kommer rinna ut i sanden nästan nu, rätt oförändrat? I alla fall med den regeringen vi har. Ja. Och vad tror du om Sveriges framtid egentligen gällande våld och annat? Ja, jag hoppas inte jag lever så länge så... Det får vi väl hoppas. Jag är 70 år nu, jag menar, blir det värre så vill man inte vara kvar egentligen. Det är så. Du ser väldigt mörkt. Det låter som att du ser väldigt mörkt på framtiden. Ja, när det sitta instängd hela kvällen, man kan inte gå ut och man vågar inte. Det här torget, det är livsfarligt nu på tiden. Det är så. Ja. Och jag tycker det är sorgligt. Ja, jag håller med fullständigt. Stort tack för att du medverkade. Ja. Vad tänker och känner du angående det inträffade polismordet? Det känns ju väldigt tråkigt. Jag är ju född och uppvuxen här i Biskopsgården och bott här i drygt 50 år. Så... Nej, men ja, det svärtar ju ner hela stadsdelen. Det har ju hänt väldigt mycket här och det här gör ju inte det bättre. Och nu känns det verkligen att de liksom har gått över en gräns när de skjuter en polis. Ja visst, det var egentligen min nästa fråga. Hur det kunde gå så här, det vill säga att det gick så långt att en uniformerad polisman i tjänst helt oprovocerat bli mördad på öppen gata. Ja, ja. Hur tror du liksom, det kunde gå så långt? Det är ju lite, ja, man vet väl inte riktigt säkert vad som hände, om det var polismannen som var målet eller att han liksom var emellan två konstellationer som liksom ligger i luven på varandra. Ja, det finns ju lite olika uppgifter och teorier och spekulationer, så det är ju ingen som vet säkert. Men nästa fråga här är egentligen, kom detta som en chock för dig, eller var det nästan enligt dig då väntat att något liknande skulle kunna inträffa, att det snarare egentligen handlade om en tidsfråga och plats än att det när liksom, eller blev du chockad eller var det väntat, om man säger så? Man var både chockad och kanske väntat, för liksom det har varit mycket skjutningar och det har varit mitt på dagen och att risken är ju att någon oskyldig kommer emellan, men nu var det ju en polis, det kanske var. Ja, och dessutom uniformerad, så man tycker ju inte att det borde gå misstag. Nej, det tycker man ju inte. Det borde ju vara tydligt. Ja. Vad tror du att kommer att hända nu? Tror du att våldet kommer att eskalera ännu mer? Eller tror du att polisen kommer att lyckas stoppa denna upptrappning av våldet? Jag vet ju, de kriminella kanske inte gillar det liksom när poliserna är här, när det är insats. De är kanske begränsade i sin rörelsefrihet, men... Jag vet ju att de är som
blodiglar här. Polisen gör säkert så gott de kan med de resurserna de har. Jag ser ju det liksom att ja, de är ju punktmarkerade. Ja, och då kommer vi nästan in på min nästa fråga här då. Och det är, om du tycker att regeringen borde införa tillfälliga undantagsregler och lagar som skulle ge polisen mer resurser och befogenheter för att på ett mycket hårdare och mer effektivt sätt kunna bekämpa de kriminella på polisens villkor, som idag är de väldigt låsta utav hårt och hårt begränsade utav ineffektiva lagar och regler. Ja, någonting, jag är kanske inte rätt person att uttala med vad de ska göra, men någonting måste ju göras, det ser man ju. Liksom, man kommer ju inte åt det. Det där, telefonerna, det krypteringarna, det var ju bra, men det kanske inte var liksom helt regelrätt, men det blir ju liksom resultat av det. Det var ju FBI som låg bakom det där egentligen. Sen kan man säga att svenska regeringen tog åt sig äran för något som de inte tillåter egentligen. Nej, det var ju så. Men som sagt, man kanske får tänka lite utanför box eller ändra på lagar och sånt för att liksom kunna komma åt och ja, lagföra dem. Vad tänker och känner ni angående det inträffade polismordet? Bedrövelse framförallt. Hur det har barkat iväg i laglöst land snart det är. Stackars polisen får ju inte resurser som de behöver. Det är så, ja. Ja, då kommer vi nästan in på nästa fråga. Hur kunde det bli så att det gick så långt att en uniformerad polisman i tjänst helt oprovocerat blev mördad på öppen gata? Tyvärr så får man nog säga att det beror på våra politiker som har låtit det släppa iväg det så här så långt som det har gått. Det är de som är ytterst ansvariga och de har ju fullständigt misslyckats. Ja, så är det. De har ju släppt iväg det. Det skulle ju varit stoppat för länge sedan. Det enda de kan är att tillsätta utredningar. Ja. Men sen händer det inte mycket, menar jag. Nej, det gör ju inte det. Och då fick jag nästan svar på nästa fråga, men jag körde den ändå. Kom detta som en chock för er, eller var det enligt er nästan väntat att något liknande skulle hända? Frågan var egentligen inte om det skulle hända, utan när och var. Ja, jag håller med om det. Det var frågan om när. Mm. Ja, det känner jag också. Jag tycker det är chockerande ändå att man... Ja, givetvis, liksom, men ändå på något sätt. Men ändå på något sätt, ja. Ja, lite hängt i luften kan man säga. Ja. Jag har vänner som är poliser och jag har vänner som har barn som är poliser. Liksom. Nej, det måste hända någonting nu. Det måste tas tag i det här med riktiga krafttag alltså för... Ja. Och då kommer vi nästan in på nästa fråga då. Vad tror ni kommer att hända nu? Kommer våldet att eskalera ännu mer? Eller tror ni att polisen kommer att lyckas stoppa denna upptrappning av våldet? Det är en bra fråga. Jag tror att initiellt så kommer ju polisnärvaron att vara jättestor i framförallt det här området. Det kommer att lugna ner sig, men låt oss säga 6 månader fram i tiden så är vi tillbaka på plus minus noll igen. Därför att polisen har inte resurser att sätta in så stora resurser under lång tid. Det är inte bara det här Biskopsgården här som är problem i Göteborg. Det finns ju fler problemområden. Ja, just det. Och du känner något liknande eller? Ja, jag kan bara hålla med. Det finns inte mycket tillägga faktiskt. Sen har jag lite kanske på gränsen kontroversiell fråga. Men vad tänker ni om att regeringen nu borde tillföra tillfälliga undantagsregler och lagar som skulle ge polisen mer resurser och befogenhet för att på ett hårdare och mer effektivt sätt kunna bekämpa de kriminella på polisens egna villkor? För så som det är idag så styrs ju polisarbetet mycket av begränsningar och ineffektiva lagar. Det hade inte varit fel, tror jag. Sen är frågan hur de ska skriva, om man ska ha det i hela landet eller om du ska göra det per område. För att jag menar, du behöver ju kanske inte tillsätta 14 poliser extra i Ubbhult till exempel, det kanske inte behövs. Men som här behövs det ju definitivt mer närvaro. Jag menar, jag bor inte själv i området och det är jag jävligt glad för. Ja, jag pratar inte bara om närvaron, utan jag menar att polisen vet ju ofta vilka de här är, men på grund av bevisbörda och annat så kan de helt enkelt ingripa trots att de ofta vet vilka det handlar om. Ja, de behöver ju ökade befogenheter, ja. Det gör de absolut. Så det är en fråga för polisen, men något måste göras, så det kan inte fortsätta så här. Alltså inte minst för folk, så att säga, vanligt folk som bor här också. Det är ju, jag ser samma sak, jag är jävligt glad att inte jag bor här. Alltså.
Och sen avslutning då, vad tror ni om Sveriges framtid? Oj, den var svår. Ja, du. Fortsätter det så här så, ja. Ja, är det så här 10 år till då emigrerar jag. Fråga mig inte vart. Men menar jag har barn och barnbarn och jag menar, vad är det för jävla värld mitt barnbarn växer upp i? Och hur ska hon kunna känna sig trygg? Jag menar, trygghet är ju en av de viktigaste fundamentala sakerna i ett liv. Du ska ha trygghet och i ditt hem och sådär. Och jag menar, de här stackars människorna som bor i det här området. Ja. Nej, så är det ju barn också. Det är ju hemskt alltså, att man ska behöva tänka på var man kan röra sig, när man kan röra sig. Värsta är om man går tillbaka 20 år, då kanske det var i vissa områden, men nu börjar jag tycker det börjar bli överallt. Nu händer det här då, i det här området, men det spelar ingen roll om du åker in i stan eller vad det är idag, så är det ju liksom, nej, det är inte tryggt längre där ute. Stort tack för att ni medverkade. Ja. Varsågod. Vad tänker du och känner du angående det inträffade polismordet? Nej, men alltså det är otroligt betungande. Det känns som att det är ett angrepp på hela samhället. Ja, hur tror du att det kunde bli så här? Det vill säga att det gick så långt att en uniformerad polisman i tjänst helt oprovocerat blev mördad på öppen gata. Hur kunde det bli så här? Alltså, vi är ju mitt uppe i en utredning och det är jättesvårt för mig som inte har kanske detaljkunskapen fullt ut vad som hände på platsen och så vidare. Men det här är ju en polis som jobbar i som områdespolis och där har man inte alltid den så här officiella uniformen på sig, utan man har en uniform men på ett annat sätt. Men vi vet ju inte om den här gärningsmannen hade för avsikt att skjuta en polis, utan han kanske trodde att det var en antagonist som han då skulle då eliminera på något sätt. Ja. Kom händelsen som en chock för det gjorde det för de allra flesta, men vad jag vill säga var det, eller var det nästan en väntat att det skulle hända någon liknande händelse, att det snarare handlade om en tidsfråga innan något sånt här skulle kunna hända? Jag tror att hela Sverige, hela samhället, hela Göteborg är i stort chock. Alltså, vem skulle kunna tro att någon skulle kunna rikta ett vapen mot en polis, om det nu är så? Alltså, då har man gått väldigt långt. Det är ju ett angrepp på hela rättssamhället. Ja. Vad tror du kommer att hända nu? Tror du att våldet kommer att eskalera ännu mer? Eller tror du att ni inom polisen lyckas stoppa den här upptrappningen av våldet? Ja, men det känns som att vi är på god väg. Alltså, vi har ju fått nya verktyg i form av övervakningskameror, vi är effektivare med olika former av drönare, vi har olika hundar med olika kompetens. Alltså vi utvecklas ju precis så mycket det bara våra politiker tillåter oss med de medel och de budgeterna vi får så att säga. Ja, just det. Och då kommer vi in på den här frågan som många kanske anser kan vara lite kontroversiell. Men jag frågar, tycker du att regeringen borde införa tillfälliga undantagsregler och lagar som skulle ge polisen mer resurser och befogenheter för att mycket hårdare och på ett mer effektivt sätt kunna bekämpa de kriminella, alltså på er polisens egna villkor? För vad jag känner till så är ni idag väldigt styrda av begränsningar och ja, nästan ineffektiva lagar och regler. Jo, men alltså vi känner väl själva att vi saknar verktyg i verktygslådan. Alltså det är ju helt klart. Alltså det här med den personliga integriteten verkar ju som att den är betydligt viktigare än att lösa ett brott. Ja. Alltså vi är inte intresserade om Svensson tar ett felsteg på avenyn. Nej. Utan vi vill ju ha en kamera där för att vi efteråt ska kunna på ett enkelt och effektivt sätt lösa ett brott. Ja, just det. Och sen min sista fråga här då. Vad tror du om Sveriges framtid? Ja, jag får väl ta fram kristallkulan, men jag har ingen bra svar på det. Men självklart så är man väl optimist. Så är det väl. Alltså, alla måste hjälpas åt. Det är inte bara polisen. Det är ju hela skola, föräldrar, idrottsföreningar, grannar, vänner. Alltså alla får ju försöka dra sitt strå till stacken. Så är det. Stort tack för din medverkan. Tack själv. Som ni såg och hörde så är ju naturligtvis folk chockade utav händelsen. Och samtliga vill ge polisen utökade möjligheter och befogenheter till att försöka förhindra en fortsatt upptrappning utav våldet i dagens samhälle.
Christer Fuchsborg sa uttryckligen att det med dagens regler och lagar saknas verktyg i verktygslådan. Han sa vidare att makthavarna tycker att det är betydligt viktigare att skydda de kriminellas integritet än att låta polisen försöka förhindra och lösa brott som de kriminella utför dag efter dag, timma efter timma, året runt. Min slutsats blir därför kortfattat att det faktiskt är regeringen som har blodet på sina händer. De har och har fortsatt möjligheten att ändra på lagar och regler så att polisen får möjlighet att lösa och förhindra brott på polisens egna villkor. Och nu till något positivt och glädjande innan jag tyvärr måste återgå till ännu mer elände och tråkighet i detta avsnitt. Jag vill nämligen passa på att rekommendera en annan YouTube-kanal som står för samma åsikter och samma mål som Sveriges Forum. En kanal som också jobbar för fullt med att försöka vända opinionen och få folk att vakna så att vi kan få en mer Sverigevänlig regering framöver. Jag pratar givetvis om Johan Widén och hans svartal. En kanal som ni också bör titta och prenumerera på. Den är faktiskt jättebra, intressant och mycket välgjord. Så missa inte det! Nu återgår jag till den mardrömslika händelsen som detta avsnitt faktiskt handlar om, nämligen polismordet. Jag vill varna för otäck, hemsk och fullständigt vidrig information som kommer att komma nu under den närmaste minuten. Jag rekommenderar därför alla er som utav olika anledningar inte vill ta del utav detta att hoppa vidare direkt nu till nästa kapitel i detta avsnitt. Avsnittet är nämligen uppdelat i olika delar och det är alltså tidskodat och du hittar dess olika kapitel i beskrivningen utav detta avsnitt. För er som fortsatte kvar vill jag börja med att berätta om att det finns totalt sinnessjuka människor ute i vårt samhälle. Mindre än ett dygn efter polismordet började nämligen händelsen att firas genom fyrverkerier och olika hatkommentarer på sociala medier. Idioter som nästintill hjälteförklarade mördaren och uppmanade andra utav samhällets avskum till att utföra liknande brott och mord i framtiden. Eftersom att jag själv bor i Biskopsgården, faktiskt bara några hundra meter ifrån den nu misstänkta mördaren, så fick jag också personligen tyvärr höra delar utav dessa fyrverkerier. Sveriges Forum visar nu med anledning utav detta ett kortare videokollage med några utav dessa vidriga hatkommentarer som förekommit på sociala medier. Jag hoppas verkligen att dessa idioter kommer att få stå till svars och att inläggen redan är polisanmälda. Enligt egen efterforskning och även obekräftade uppgifter så ska en av dessa som har skrivit de här inläggen även vara grundaren för det muslimska arabiska partiet AP.
Jag vill av olika anledningar varken gå ut med hans namn eller den misstänkte mördarens. Men för er som vill veta så är det väldigt lätt att hitta genom en enkel sökning på exempelvis Google. Jag går inte ut med hatarens namn offentligt eftersom risken alltid finns att hans konto är kapat och att någon annan har skrivit dessa vidriga inlägg i hans namn, även om jag inte tror personligen att det är fallet. Förutom alla dessa hatkommentarer så finns det konstigt nog även människor som jämför polismordet med en arbetsplatsolycka. Hur fan tänker ni? Är ni på riktigt helt jävla sjuka i huvudet? Det handlar om ett kallblodigt mord och ingenting annat. Om en polis dör vid en arbetsplatsolycka skulle det i så fall möjligtvis kunna ske under en pågående insats vid en biljakt som slutar med en tragisk trafikolycka eller att en polisman faller från hög höjd. Men absolut inte vid en helt oprovocerad dödsskjutning. Då handlar det om mord och ingenting annat. Jag vill inte höra detta skitsnabbt något mer. Det får mig att spy rätt ut. Så bara håll käften, era jävla idioter! Nog om detta. Nu går vi vidare till åtminstone i detta sammanhang betydligt trevligare innehåll. Nämligen den enorma MC-kortegen som visade sitt stöd för polisen och för att hedra den mördade polismannen. Denna MC-kortege hölls här i Göteborg lördagen den 3 juli. Arrangören trodde först att någonstans mellan 20 till 40 stycken motorcyklar skulle delta i denna manifestation. Men det blev betydligt fler än så. Jag har hört uppgifter allt från den exakta siffran 576 stycken motorcyklar, var nu den siffran kom ifrån, till flera tusentals motorcyklar. De allra flesta uppger en siffra någonstans mellan 1000 till 1200 deltagande motorcyklar i denna manifestation. Och enligt min personliga uppfattning så är det väl där omkring sanningen ligger. Jag låter den exakta siffran vara osagd, men det var onekligen en mycket storslagen och imponerande MC-kortege. Konstigt nog har det varit väldigt tyst om detta och förvånansvärt lite rapportering om denna enorma hyllning till polisen i traditionell media. Knappast någon rapportering överhuvudtaget. Det har faktiskt lyst med sin frånvaro. Det verkar nästan som att det avsiktligt har tystats ner. Mycket märkligt. Eller inte. Nu handlar det om brutalitet som har utövats från den importerade kriminalitetens sida. En sida som skyddas, hyllas och framhävs som Sveriges framtid enligt PK och Sveriges nuvarande regering. Därför har Sveriges Forum som den enda mediekanal, åtminstone mig vetligen, valt att visa ett längre inslag med de allra flesta som deltog i denna gigantiska MC-kortege. Men innan jag rullar bandet vill jag påminna er om att kommentera, dela och ge en tumme upp till detta avsnitt. Glöm inte heller att helt kostnadsfritt prenumerera på kanalen. Och till er som vill göra ännu mer för att arbetet ska kunna fortsätta så är jag enormt tacksam för gåvor och donationer antingen via Swish eller till vanligt bankkonto. Kontoinformation finns i avsnittets beskrivning. Stort tack på förhand. Tipsa oss också med idéer till kommande program. Du kan mejla dina förslag till tips@sverigesforum.se. Nu kommer det mycket exklusiva inslaget med den enorma MC-kortegen. Missa inte heller kanalens helt nya outro allra sist i avsnittet. Tack för att du tittar på Sveriges Forum. Titta nu och njut av detta inslag. På återseende.